Titta vart du ska. Så ja, vänster tygel också. Vänster tygel så att hon inte ger sig iväg. Ja, rätt vänster tygel. Vänster tygel, vänster skänkel och så höger, höger skänkel mot det. Nu, annars blir hon lång och drar iväg och så på väg att svänga till höger för att du inte bromsar upp vänstersidan. Annars blir träningen ganska bra. Och jag ser vart du ska. Ta tillbaks lite grann, ta tillbaks lite grann lite mer. Så ja, där. Så att den böjer sig lite mer. Känn på vänster, känn på. Så ja, på slutet igen. Så att du lite grann ta tillbaks med vänstertygel och tryck till med höger skänkel längre fram. Så hon böjer sig runt höger skänkel. Hon är på väg att svänga iväg. Aha. Och då måste du vara med och ta